Hej, hej bloggen. Hej bloggen. Här sitter vi och fikar med wienerbröd faktiskt och te. Och jag har kaffe. Så det är trevligt. Hanna, ska vi säga vad vi sitter och gör här kanske? Ja. Vi planerar julfest. Ja. Nej, men det går rätt bra va? Jag tycker det. Det kommer nog bli kul i år. Det kommer bli väldigt roligt. Inte för att det har varit tråkigt de andra åren, men det är ju liksom en julfest för vårt team då, liksom. Det blir nog väldigt mysigt, tror jag. Tummen upp på det. Så det var en liten snutt från oss. En liten julhälsning, kanske. God jul. Ja. Hejdå.